Ja, hej alla Saab Car Museum supporters och övriga tittare på det här. Mitt namn är Rickard Fritt och jag är ordförande i Saab Bilmuseums stödförening. Och jag står här i Saabs Bilmuseum idag tillsammans med Gunnar Johansson. Ja. Hej! Ja, jag heter alltså Gunnar Johansson, har jobbat på Saab från 72 till 2011 med ett antal olika ämnes- och teknikområden inklusive konstruktion av klimatsystem och ACC, och det är det som vi ska prata lite grann om senare här idag. Ja. Och du är dessutom sekreterare i styrelsen för stödföreningen. Ja. Och eftersom vi inom styrelsen har en del kunskap har vi förstått här om olika utvecklingshistorier och annat, så tänker vi att vi gör en liten serie här med diverse innovationer och kanske både produktionsinnovationer och utvecklingshistorier från Saab 9000. Ja, idag tänkte jag att vi skulle prata om en bild som jag har sett på lite olika ställen genom åren när man pratar om Saab 9000. Och vad är det vi ser här egentligen? Ja, det är en tidig prototyp på en Saab 9000 taget vid det allra första körningen utav långtidsproven i USA på våren 82. Och så det är en tidig prototyp. Och de här långtidsproven, de kördes alltså i ett varv i västra USA på ungefär 500 mil. Det tog en vecka och vi började med första varvet som sagt någon gång i april ungefär. Och sen så gick det hela sommaren med team som avlöste varandra. Det var komplettbilsprovningen som svarade för den här provverksamheten där borta. Klimatanläggningen ACC, vad är det då? Ja, på den här bilden då så är det undertecknad som står i en vattenström tillsammans med en man från USA som heter Ove Hasselberg. Och vi återkommer till varför vi står där. Men varför jag var med på det här provet, det var att jag skulle ta upp noteringar på hur klimatsystemet skulle reglera vid olika driftsfall. Om det var soligt, om det var varmt, om det var kallt och så vidare. Vid den tiden på året och på den slingan så skulle vi få väldigt mycket olika driftsfall på kort tid. Vi kunde få till strax under nollan, -2, -3. I de höga orterna, typ Bozeman eller Billings, inga centrum i världen men i alla fall. Och sen när vi kom neråt Grand Canyon så närmade vi oss 35 grader. Så att därför var det här väldigt väsentligt att försöka att fånga hur ska ACC reglera. Så det var syftet med det hela. Och sen din fråga, vad är ACC då? Jo, det är ett automatiskt system för reglering utav värme och ventilation. Det vill säga luftdistribution och fläkt och andra funktioner. Det är korta drag där. Ja. Hur gjordes proven då? Ja, det var helt enkelt på det viset att jag tog noteringar vid körningen. Att ja, nu är det +5 och det är lite molnigt och då ska fläkten gå på knappt 1,5 och det ska vara mest luft i defrosten men lite granna på golvet och så vidare. Och det där satt jag och skrev sida upp och sida ner medan vi körde. Och det blev rätt mycket papper som skulle tas med sig hem och läggas in i datorn sen. Det här bilden då som vi har sett, är det någon form av vattenprov som utfördes samtidigt med den här resan? Ja, det får man väl kanske hitta en annan förklaring. Det var nämligen så att
när vi körde så vid den tiden, då var det snösmältning uppe i Klippiga bergen. Och vi körde då nedanför i Utah, Montana och Wyoming. Där kom det alltså ner små bäckar med smältvatten som rann ut över slätterna där. Och av och till så rann de över vägarna som vi körde på. Kallas för washouts. Och det varnade man för genom att sätta upp ett litet enkelt träkors. Och så stod det washout. Ni som har sett gamla vilda västernfilmer vet att man varnade för railroads. Och det såg ut ungefär på samma sätt. Men här stod det washout. Hopp. Och så hade komplettbilsprovarna när de körde förberedande körningar där, de hade ju råkat ut för de här washoutsen och lärt sig att sättet att ta sig an dem, det var att i princip gasa på. Om det inte var för mycket då, så plaskar man igenom den där ganska gesvint. Hopp. Så skulle man göra. Så var det jag som fick köra vid den här bildens tillkomst. Och vi kom till ett ställe och så kom det ett sånt där träkors. Washout, och det var ett litet krön. Vi körde över där och på andra sidan såg vi mycket riktigt en liten bäck där och gasade på rejält. Och så var det ett litet krön på andra sidan och plask över och upp mot nästa krön. Undrade varför varnar de för det här? Det var väl ingenting. Och så över nästa krön med god fart. Och då förstod man ju vad det var de varnade för. Det var en stor en där. Och då hade man ju god fart från det föregående flottningen där. Så att det gick inte att stanna. Utan det var ju bara att gasa på igen. Ändå mer att hoppas på det bästa. Men det gick ju inte. Utan det blev ju stopp där ute i vattnet. Och medåkande provledare Kent Johansson, han sa: Gunnar, nu sitter du kvar här så klättrar jag ut genom soltaket. Så ska vi se hur det ser ut i motorrummet. Hopp. Fram till öppna motorhuven och då hade även servicebilen med mekanikerna kommit till dem. Tittar och så säger de: kan du starta motorn får vi se. Gör det. Och då hade naturligtvis fläkten räckte ner lite i vattnet. Så det blev, när den snurrade igång, det blev ju mycket plask och skrik och tjo och kim och hojta, stäng av. Och det gjorde vi ju då, eller ja. Och sen jobbade Kent och killarna runt bilen ett tag och jag satt kvar i bilen med stängda dörrar för att inte få in smutsvatten i bilen var instruktionen. Men ja, vattennivån den steg ju så att efter ett tag så var det ju samma nivå inne i bilen som utanför bilen. Och då klättrade jag också ut genom soltaket då. Och så på golvet i baksätet där stod det en portfölj med alla de här noteringarna på hur ACC:n skulle reglera. Ett litet block med en massa med kulspetstext, nog vattenkänsligt. Så det var det första jag gjorde när jag kom ur bilen sen. Det var att kolla hur gick det med noteringarna, det är det man ser på bilden. Och det gick tack och lov bra så att vi kunde fortsätta provet. Ja. Vad bra. Ja, det gick att fortsätta köra, men och det var utan skada eller? Det var inga skador, men däremot så hade det då blivit väldigt mycket vatten inne i bilen. Så att det har ju nått upp till underkanten på sittdynorna på förarstolarna. Skumplast drar åt sig väldigt mycket vatten. Ja. Så att de här sittdynorna, de vart ju dyngsura. Och vi skulle ju köra vidare. Lösningen det var då att sätta över och dra över sopsäckar i svart plast. Och det satt vi på då. Och även om vi nu hade luftkonditionering i bilen så när vi kom då neråt Grand Canyon med plus 30-35 grader ute. Det är inte roligt att åka bil och sitta på svart plast då, det kan man säga. Ja, jag förstår. Ja. Men det blev data insamlat och det blev en automatisk klimatanläggning. Ja, det blev det. Det första man kan nämna är att
det blev väldigt tydligt när vi körde där att hur olika reglering klimatsystemet skulle ha när det var stark sol, och det var väldigt stark sol där ibland, kontra när det var molnigt. Och där diskuterade vi hur vi skulle hantera det då. Och då vår avdelningschef Sten Nilsson, han kom upp med tanken här att vi får nog utveckla en solsensor. Det var ingen som hade haft någon solsensor i något klimatsystem förut. Men vi skulle ha en, och det blev en. Och det blev en liten röd manik som matade information till det styrdonet som satt i kontrollpanelen på ACC:n. Det styrdonet, det var alltså ett chip som var programmerat och styrde ställmotorer och lite andra saker. Hopp. I alla fall så, den där solsensorn den fördes in och fungerade väl rätt hyggligt, men den såg lite knepig ut och det sägs att någon eller några någonstans störde sig lite på den där, så att de hade helt kallt knipsat av den för att inte behöva ha den där. Och sånt det var ju inte riktigt bra, kan man ju säga då. Sen efter ett par år så hade vi jobbat vidare och det kom fram en mer kvalificerad solsensor, och vid det laget då hade Sten startat ett eget företag som heter Axel, och det existerar än idag, som då var agentur att utveckla och så småningom även producera olika typer av sensorer och små reglerardon för bilindustrin. Så att det är historiken om just solsensorn. Men sen så, vad hände med själva mätdata eller noteringarna i övrigt? Det som skedde var att vi ritade upp så att säga ett diagram över hur fläkt och luftdistribution skulle se ut som funktion av omgivningstemperatur och lite andra parametrar. Det är det principiellt som vi ser på en bild här. Och det var då en första ansats ifrån mina noteringar, men det behövde ju filas på naturligtvis. Och det skulle då ske klimattunnlar under kommande år. Och det blev ett intensivt arbete i klimattunnlar både utrikes, och vi hade en egen tunnel på gång också. Men det knepiga var att det man kom fram till det skilde sig från det som jag hade noterat. Och det skilde sig väldigt mycket. Det blev mer och mer avvikelser och kunde inte förstå varför detta då. Så då någon gång tidigt på 1983 så åkte utprovningen och jag fick följa med till Fiats klimattunnel. En väldigt stor och fin kvalificerad, en av de finaste i Europa. Och så skulle vi försöka att reda ut det där. Och vi körde där och det var helt uppenbart. Det som utprovningen hade funnit under sitt arbete under det gångna året, det var helt rätt. Det var så det skulle vara enligt proven i tunneln, så att det var helt rätt. Men det var ändå underligt. Så att när proven var slut så bad jag att få gå ut i tunneln och bara känna hur det känns liksom. Det var plus 36 grader i tunneln, så var det rejält varmt. Går ut där och liksom står och känner, och de som satt i kontrollrummet, de var väl lite undrande, vad gör han där ute egentligen då? Men ja, min känsla var helt enkelt, det här är ju inte alls som det kändes när vi körde i USA. Det här är ju mycket snällare. Så då tog utprovningsgruppchefen Sven-Erik Svensson, han tog detta till sig och såg till att han fick en utredning över vad det var för ljusspektrum i tunneln.
Och det visade ju sig att den här tunneln, det ljuset det var bara IR, värme. Det fanns inget UV. Det har nog varit inte stämde med verkligheten då. Det stämde inte med verkligheten. I USA, där var det mycket UV. Och det var det som gjorde att regleringen blev så som noteringarna var. Så kontentan blev ju då att vi fick gå tillbaks till ursprungsnoteringarna och försöka jobba vidare och förfina dem. Och det gjorde vi ju så sakteliga också. Och det var åt det hållet som det gick in i produktion. Sen var inte det perfekt och vi hade en del kundklagomål på framförallt lite för hög fläkthastighet i vissa körfall från vissa kunder på vissa marknader. Men det jobbade man på så att det blev ju bättre, så att det blev ett ganska så bra system, det här ACC-systemet. Och sen kan man ju säga då det att totalt sett så jobbade man med systemet också, systemlayouten, så att man fick fram nya algoritmer i det här chipset, reglerchipset. Så att i slutet så var man mycket mindre beroende på de signaler som kom ifrån sensorerna under fortvarighet. Sensorerna behövdes för att definiera starttillstånden. Men i fortvarighet så var det väldigt mycket att det var beräkningar som sa vad det skulle vara för någonting. Och så fortsatte det här. Det här med en automatisk klimatsystem, det var från början på 9000 och en ganska speciell utrustning, men som fick stor acceptans och blev allmänt använd i ganska stora volymer. Ja, det var historien. Det var historien om den bilden. Ja. Tack så mycket.